Konventionen om skydd av kulturegendom i händelse av väpnad konflikt, den som allmänt kallas 1954 års Haagkonvention, fyller nu 70 år. Haagkonventionen utgör en del av det folkrättsliga skyddet för kulturegendom och är det första och mest omfattande internationella avtalet som uteslutande ägnas just skydd av kulturegendom under väpnad konflikt. Det finns en risk att stater vill komma åt varandras kulturarv. Och Haagkonventionen av 1954 ökar medvetenheten om att detta är oacceptabelt. Konventionen föreskriver även beredskapsåtgärder i fredstid. Till exempel upprättande av inventarieförteckningar och förberedelser för att kunna flytta kulturföremål till säkra platser. Den gör det också möjligt att märka ut skyddsvärd kulturegendom med konventionens emblem, en blåvit sköld. Haagkonventionen av 1954, även om den inte är först ut bland internationella konventioner att skydda kulturegendom, så är den viktig därför att den tillför en ny aspekt, nämligen aspekten med skyddsmärken på kulturföremål, på kyrkor, på slottsbyggnader, vad det nu kan vara. The Blue Shield, som man säger. Vi på Riksantikvarieämbetet är särskilt glada att kunna uppmärksamma konventionen i år när det görs mycket för att höja beredskapen för skydd av kulturarv i händelse av kris och krig. Det har blivit en internationell angelägenhet att hjälpa länder som riskerar att få sitt kulturarv skadat, att hjälpa dem att återfå detta på ett bra sätt. Och det är en sak som Haagkonventionen bidrar till, denna ökade medvetenhet om behovet av solidaritet.